Jaha, förlust mot Ystad. Hur känns det efter matchen? Ja, det är som jag sa, man vet inte om man ska skratta eller gråta. Det är kanonspel. Jag har nog aldrig varit med om att vi har ägt så mycket boll som vi gör den här matchen. Jag tycker det är bara ett lag på banan och så får vi stryk med 1-0. Det är för jävligt. Men vad är problemet då? Ja, vi sätter inte riktigt chanserna. Vi har väl en 3-4 jättelägen som måste vara mål alltså. Men hur kändes det innan matchen? Ja, det kändes kanon. Vi visste att vi var starkare hemma och det såg vi redan från början. Vi tog tag i spelet på en gång och de hade typ, vad hade de, 2 anfall på hela första halvlek. Vad sa du mellan första och andra? Nej, vi sa det. Spela precis som vi gjorde i första så kommer målen trilla in. Ordentlig avslut så kommer vi vinna det här. Har ni tränat extra på avslutningen i veckan eller hur? Nej, det har vi inte gjort. Har du sagt någonting till spelarna eller? Ja, vi har bara sagt att vi måste avsluta ordentligt. Spelmässigt är det ju hur bra som helst. Men hur tycker du om matchen då? Det är ni som äger mycket bollen och Ystad har inte alls så mycket. Det är ett anfall nästan kändes som och då blir det mål på. Mm. Nej, det är som säger, de har ett anfall på hela andra halvlek och är ett mål. Så att, nej, det går inte att gå in och klaga på killarna och säga att det är en dålig match. För vi gör ju en riktigt bra match. Alltså. Det är ju bara målet som fattas. Mm. Det är som deras tränare sa med att ja, vi då blev utrullade. Och det är surt. Men tar vi med något positivt? Eller vad tar vi med från den här matchen? Ja, hela spelet, inställningen, närkamperna, allt förutom målet. Jag tyckte Dervis såg jäkligt pigg ut på kanten. Mm. Ja, han är riktigt pigg. Han gjorde en riktigt bra match. Någon annan som du tyckte var duktig då? Ja, Stjärna är ju bra på mitten alltså. Karim gör ju bra så länge han orkar. Ja, backlinjen är ju bra. De har inte mycket att göra, men det de har, det gör de bra. Men hur ska ni liksom vända det här nu och få till lite bättre avslut och så? Nej, vi kommer trumma på att spela som vanligt. Vi tror på det här spelet och det funkar riktigt bra nu. Så det är ingen vi kommer ändra.